spännande detta. Det är i alla fall stora guttar det här. Det är en till 80 kilo, lätt tunga. Får du dig ett slag av det här kalibret så känner du det väl? Jag känner det. Det är ingen tur. Blå boxer är väldigt hög. Det är ju en fördel då, eller? Ja, det kan vara det, hvis man kan benytta sig av den fördelen. Det bör ju vara en fördel. Han har ju lite mer längd i armen som regel. Så han har ju möjligheten till att hålla sig ett alltså få slagen in där han i rött hörn inte klarar att komma till. Så absolut. Men det gäller det att hålla avstånd och ja. Inte det är att bruka det rätt då. Sant? Du kan ha längre armlängd, men hvis du inte brukar fotarbetet rätt så vill inte det ha något att säga. Så absolut. Här har du rött pröver att close den distansen hela tiden. Ja. Man går på ett par högre. Han är ju klar över det ser det ut som, för han jobbar hårt med att komma in på blå boxer här så att inte blå boxer kan bruka den extra extra längden han har. Så ser det ut som blå börjar att ta lite kommandon i alla fall det sista halvminuten. Ja. Gjort någon justering nu och fått skönna att du är i en boxekamp rätt och slett. Ja, rött sliter lite med avstånds fördelen till blått. Vill jag säga. Var runde 1, det var en kjapp runde det. Det var en kjapp runde. Det är ju 3x2. POC, det är en klar runde till blått. Vi får se om du får rätta lite upp i finna en lösning på det med att vara en korttidsboxare. Ja, jag tror det kan komma någon goda kombinationer här för det ser ut som att de bägge boxarna här de jobbar för att finna en öppning med kombinationer och det är inte så mycket jabbing som jag kanske skulle önska att det var och kontrollering på utsidan. Det här har de gått in ganska hårt bägge två för att korta avstånd och komma in på en annan för att driver på med lite dirt i boxing nästan. Ja, jag vill säga blått bruker avstånd sin grejt, det vill jag säga. Jag vill väl säga att det är rött sin uppgave nu att finna möjlighet att komma sig längre in utan att gå på någon smäller på vägen in. Då var det runde 2. Kunde gärna sett att de leder med jabben lite mer. Det är lite mycket kryss och lite lite kontrollering med jab. Ser du det? Absolut. Det går mycket bakre hånd här. Jag ser rött prøver och lägger press på. Men det är alltid skummelt med tanke på kontering ifrån den längre. Det är det är en risiko du måste ta för att komma in på sånt. Oj, en fin kombination här av rött. Det kan vara nog till att snu en match. Nu får vi se. Fin 1-2 där som traff rätt i. Det har noe med momentum å gjøre, så hvis du blir litt stagget der, så kan det gjøre det. Noe med psyken. Ja, det psykiske aspektet er jo veldig viktig. Det vil jo gjøre at blå bokser er mer forsiktig da, med å åpne seg. Det har også med erfaring her. Her kom den 1-2-en igjen. Dette gjorde en stor forskjell. Vi ser en total dam bokskamp. Åh, det var en fin rett høyre. Siste minuten nå. Ser her at
rød bokser han når blå bokser kommer inn med et jab eller en rett kryss så tar rød bokser opp garden sin. Med rette kombinasjon der og en uppercut så kan det være noe der. Det ganske tydelig at blått hjørne kjenner det også fysisk her, og det kan love godt for rødt innenfor den siste runden. Men jeg vil si at andre runde går til rødt I mine øyne. Selv om blått hadde, som I første runde, et godt overtak I fram til rødt trapp med disse gode Det var det skjedde noe der når rødt kom med den 1-2-en som traff clean på da ble blått hjørne her litt mer forsiktig og torde ikke å engasjere i de da. Et klart skifte der ja. Hvordan tror du på hvordan det går I om det noe han har ristet av seg før tredje eller om det fortsetter samspill det får vi å se. Da det tredje og siste runde her. Nøkkelen for blått her, for å eventuelt ta den siste runden på matchen, nettopp det du sier, å bruke jabben. Ja, det jabben her som nøkkelen. Det ser ut som han faktisk gjør her, og det kan være utslagsgivende. Hva tror du dommerne ser her nå, når de har sett de to foregående runder? Så tok jeg feil sist, men vi jo tror ganske klart blå første runde, og noe jevnere og vanskeligere enn runde to, men muligens I favør rødt I andre runde. Rødt har jo vært mye mer aggressiv på og vært mer aktiv da, kan du si. Ja. Det vil jo ha mye å si. Det har ikke så mye valg heller når du lavere motstander, så må du jo close inn, da må du jo på. Du ser også at blått her veldig defensivt, går veldig tilbake. Det rødt som har kontroll I ringen. Ja, men det du må se der at han presser, men han slår ikke nok. Nei. Rødt slår ikke nok. Det må slås når man går fra. Der har vi det. Sånn, ja. Slik. Ja, nå har han oppe I hjørnet. Dette fint. Nå kommer den. Dette kan... De angripes med slag, og her har vi blått som kontrer med en fin rett høyre. Enda en fin rett høyre. Ja, det var fin. Slipp av den der, rødt. Og den var fin. Nå de siste sekundene her. Det noen som kommer til å gjøre et siste angrep her for å avslutte? Kommer den? Der var kampen over. Igjen så... Jeg heller jo mot blått. Ja. Men som sagt, det vanskelig å si. Jeg tror nok den 1-2-en der, jeg tror den kan ha mye å si for dommerne sin helhet. Men vi får se. Det alt mulig. Igjen en veldig god kamp, Kjell Olav. Det her var... Det var severdig, det var det. Absolutt. Her har vi fått to gode... kamper på rad til å begynne med. Det var mye energi. Da har vi resultatet klar I denne kamp nummer 2. Og vinner ble 3-0 til blått hjørne. Se der! Da det, som vi tenkte. Han gjorde nok. Da var det blått.